Vi på Rönnqvist Möbler erbjuder våra kunder ett brett sortiment av möbler och inredningsdetaljer för kontor och offentliga miljöer. Med en mix av nytt och begagnat skapar vi moderna och prisvärda lösningar för dina kontorsbehov. Kom och besök oss i vår kombinerade lager- och utställningslokal på Västkustvägen i Malmö och prova ut kontorstolen, konferensbordet eller soffgruppen som lämpar sig bäst för din verksamhet. Köp, lisa eller hyr för lång eller kort tid vad som passar dig bäst. Och vi levererar och monterar varorna direkt på plats när de ska användas. Varmt välkommen till oss på Rönnqvist Möbler i Malmö.